lite andra eller den snabb, om du tar den mindre där. Ja. Den är snabb och kraftig och den övre är bara dålig. Okej. Okay. Det är nog den jag har tagit och såna fall. Det är jäkla svårt att styra tycker jag. Och så har jag den här också. Ja, då. Och sen har jag den här. Där blir svetsen. Du ska skjuta mycket med... Om du skjuter med C-knappen. Ja. Så ser du att du drar i dig... Ja. Deras skatt då. Och det är sådana du ska samla på. Ja. Ju mer du har det, så mer poäng på. Som S-spray. Det är ju som S-spray. Ja. Alltså, alla cave-spel, mer eller mindre, har den här... vad heter det? Konceptet att dra till sig. Ja, precis. Mycket ofta är det någon sorts medalj, ja. Någonting man får samla. Ja, precis. Som påverkar en multiplayer eller något sånt. Ja, ja. Där lägger jag en sån till. Man vill egentligen ha C och A bredvid varandra och ha B längst bort och så får man. Vad är det man samlar, vet vi det? Är det gula... Det är medaljer, eller liksom juveler. Juveler, ja. I S-spel så är det bokstäver E och T, beroende på vilken grad man har hamnat på. Beroende på vad man samlar på bokstäver. Mm. Man kan göra olika saker. Mm. Ja, det är ogörande.